Tjena, tjena. Här står jag med några riktigt spännande produktnyheter hos oss på Valo Store. Det är Purelux Rotatable, ett roterbart arbetsbelysning. Finns i 4 olika storlekar och därmed effekter också. Liten, riktigt smidig som man kan ha på moppen kanske, eller ATV:n eller något sånt där. De lite större passar perfekt för arbetsfordon, vad vet jag. Grym prestanda, riktigt bra ljusbild, enkla att installera och finns dessutom att köpa i flerpack också om man vill ha det. Purelux Rotatable.